Ja, jag vet vilket det är. Jag tror det i alla fall. Det är klockan. Vad slugg-like är det då. Efter 2 års lång försäsong hoppas vi att du till nästa år är på gång. Du har tagit ansvar som assisterande coach i vårt B-lag nu när du själv inte kunnat spela på ett tag. Värma upp och gå sönder efter endast en kick. Vad ska vi göra med vår egen backstreet snick? Det är sant. Ja, det är klart det är sant. Läs igenom det. Först av allt vill jag tacka Otto för att han har tagit ställning i Palestina-konflikten. Ja, jag har inte skrivit något så. Vet ni var det aldrig ligger någon snö? Det är land. Skottland.